Det är dags att börja skolan igen! Vad sa du? Du hörde mig. Börja skolan! Där skaffar ni er identiteten som ska definiera er för resten av livet. Och travigt kicka iväg era karaterivaler från den onda dojun medan ni blir förälskade i Elisabeth Shue. Alltså, vi är grymma tonåringar utan föräldrar. Vi kan göra vad vi vill när som helst. Varför skulle vi ge upp det? Arketypometer. Vilka personligheter som aldrig tidigare skildrats på film eller i annan media är perfekta i en skolmiljö. Star, med din skönhet och vänliga attityd är du helt klar skolans drottning. Cyborg, med dina massiva axlar och svällande muskler är du helt klar idrottskillen. Raven, med din vägran att samarbeta och din djupt rotade ilska är du helt klart den avvikande. Men jag då? Du är nörden. Va? Säkert. Jag har alltid känt mig som en slags bohem. Var tyst, nörd! Skolan handlar inte om vad du känner på insidan. Det handlar om att klä upp utsidan så att alla kan se vem du är på hur du ser ut. Men, vem är du? Ja, självfallet är jag den omtyckte idealpojken. Jag är den som står upp mot mobbare. Den som väljs till elevkårsordförande. Den som får hålla examenstalet. Vem är med mig? Om att börja skolan betyder att vi tilldelas en godtycklig roll är vi inte intresserade. Jag köper nya kläder åt er. Vi ska börja skolan igen! Börja skolan igen! Hoppstadens skola. Vänner, jag känner att det här är början av en meningsfull livserfarenhet. Det finns så många förhoppningar här. Så märkligt, det får mig att vilja lära och växa som person. För optimistisk avvikare, håll dig till rollen! Vi måste hålla utkik efter mobbare så den omtyckta idealkillen kan ta hand om dem. Allvarligt, jag måste till engelska lektionen, Robin. Jag med! Det hänger på dig, Polan. Nej. Ni två kan inte umgås. Varför inte? De är ju bästa vänner. Vilka roller har de? Kolla på den massiva idrottaren. Han är uläcker. Med sina stora muskler och vackra yttre. Han kan knappast vara vän med en nörd. Kolla bara på honom. Han är så liten och konstig. Pluggar konstant. Snackar om trollkarlar och drakar hela tiden. Trollkarlar? Tror du att du kan upplösa sociala begränsningar, nörd? Inte på mitt pass. Kvarsittning. Vi har varit här i 5 minuter och du har redan gett oss kvarsittning. Ja, när jag ser en mobbare tar jag hand om honom. Ingen ånger. Det är så den omtyckte idealkillen gör. Omtyckte idealkillen? Snarare en galensparkande trana. Jag är fortfarande osäker på vem som var mobbaren i den situationen. Såg du inte hur den där nörden försökte mobba sig till att umgås med den här coola idrottaren? Men varför bryr du så mycket om roller? Vi kanske är mer än det man bara ser på ytan, Polan. Visst. Det är löjligt. Vi har alla våra roller att spela. Och nu när jag har besegrat en mobbare är mitt nästa steg att bli elevkårsordförande. Rösta på Robin. Toppen. Jag trodde aldrig jag skulle få tävla i en akademisk tiokamp. Vänner, Raven har fantastiska nyheter. Det är bara en artikel i skoltidningen, Star. Jag älskar tydligen att skriva. Det är ett bra sätt att dela med sig av alla känslor jag hållit inne. Vi lär oss så mycket om oss själva, Jo. Skolan är ju jättebra! Rösta på Robin till elevkårsordförande! Framsteg i mitt nära namn! Nej, han måste tro att han drömmer en naken på skolan dröm. Vänta, brukar inte folk vara vettskrämda när de drömmer sånt? Rösta Robin! Rösta Robin! Rösta Robin! Jag blir med inte! Han till och med står för. Han tror nog bara att han ska vakna när som helst. Ja! Det är så här man säljer in sig. Hörru, du är naken i skolan! Jag vet. Åh, du drömmer inte. Jag vet. Vänta på oss! Rocky! Vänta på mig! Au! Rocky! Min dag idag, men det är okej, för allt ordnar sig med en glad sång. När allt går åt skogen så får man bara kämpa.
Lägg av med det där, det är pinsamt. Gumball, hur är läget? Jo, det är bra. Förutom att det här verkar bli min livs värsta dag! Jag har någon förbannelse av mig. Watterson, skolan har regler för hur man klär sig. Dina trasor är motbjudande. Gå till lådan med hittegods. Där finns något mer passande. Men Rick's och Brown! Ja. Sådär ja, mycket bättre. Du måste skämta med mig. Jag är ledsen du, men det här är inget varuhus, vet du. Åh, Rocky, det måste finnas något annat. Du har tur! Ja, folk tror att jag är frukt, men jag klassas också som en ört. Men... Var har du fått dina kläder från? Är det hittegods? Ja, det är det faktiskt. Du, var har du fått dina kläder från? En cirkus? Du, vi har ju redan gjort det här igång. Hittegods. Du, var har du fått dina kläder från? Från Sim och Hattaffären? Och var har du fått din hjärna ifrån, billighetsaffären? Du får 7 timmars kvarsittning för att du sårade mig. Va? Men vi ses efter skolan. Ja, ja, aj, vasspapper! Gumball, hur är det? Allt är bara bra, Darwin. Allt är helt fantastiskt. Oh, okej. Okay. Darwin, ta inte allt jag ser så bokstavligt. Okej. Okay. Men det som du sa nu, ska jag ta det bokstavligt? Nej. Jo, nej. Jag vet inte. Berätta nu. Någon har förbannat mig. Då ska du skaffa en lyckoamulett. Killar, det finns varken några lyckoamuletter, förbannelser eller biljetter som faller från det blå. Det finns nog en rationell förklaring till det som händer, Gumball. Jaså? Kan du ge mig en rationell förklaring på regnbågens gåta, va? Ljus som bryts genom fukten i atmosfären. Du lever i en sorglig värld. Kom nu, Gumball. Darwin? Hur ska jag veta om det är en fyrklöver? Enkelt. De har 4 blad och finns extremt få. Få? En på miljonen. Omöjligt att hitta. Åh, herren. Hej, jag kommer med dem på er. Jag kan redan känna turen komma. Men titta, en tur. Jag är redo att höra ditt råd nu. Jag visste att du skulle komma till mig till slut. Snälla berätta, vilken är den rationella förklaringen till allt det här? Det finns ingen förklaring. Det som har hänt är bara en slumpartad rad av olyckliga händelser. Va? Jag får ta och visa. Okej, att slå upp ett paraply inomhus, krossa en spegel eller gå under en stege. Allt det där sägs föra med sig riktigt hemskt otur. Ha! Nonsens. För att bevisa det ska du göra alla de där sakerna på samma gång. Är du säker på det? Matematiskt är risken att något mer ska hända dig minimal. Okej. Okay. Då så. Wow, då hade vi rätt. Så logik och förnuft gav sig ingenting. Hallå? Är det här den där skolplatsen? Wow! Alla verkar så glada här. Oh, ursäkta mig. Va? Va? Hej på er. Kan jag hjälpa er, björnar? Vi har blivit inbjudna. Och ni måste vara de nya utbyteseleverna från Asien. Ja. Vad härligt. Varsågoda, presentera er för klassen. Tjena, jag heter Grace och jag gillar att äta mat. Hej, jag är Panda och jag är blyg.
fick du fjärilar i magen. Vad gulligt. Det gör inget, vännen. Jag tycker han är bästast. Okej, björnar. Då kan ni sätta er. Du, fröken Evergreen, får björnarna sitta bredvid mig? Ja, visst, Ronny. Ja, tack. Psst. Va? Vad är det här? Jag gillar dig. Hjärta. Min första flickvän. Kan du skicka den till din brorsa? Va? Här får du. Tjena, du, vad gör man i skolan? Ja, läraren ställer frågor och vi svarar på dem. Jaha barn, kan någon berätta vad största staden i Idaho heter? Vänta, jag kan ge det svaret. Räck upp handen! Oh, jag kan! Läraren, läraren, jag vet rätt svar! Ja visst, Gris. Svaret är Boise. Helt rätt, Gris. Du får en guldstjärna. Schysst! Men du är grym! Hur visste du det där? Vi dog nästan där. Okej, kunskap är coolt, mannen. Respekt. Okej. Yes. Acceptera. Fröken, fröken! Svaret är... Oh, jag vet! Det är Afrika, Afrika! Vi är verkligen bra på skola. Ja, några fler stjärnor så blir vi de bästa eleverna någonsin. Va? Åh, där är Moby. Hej, ska vi äta lunch tillsammans? Åh, det gör inget. Kanske nästa gång. Vi går och sätter oss där borta, tjejer. Okej. Okay. Okay. Hej tjejer, minns ni min lillebror? Va? Va? Vi gillar inte det längre. Okej. Just det, jag såg det på tv igår kväll. Det var jättehäftigt. Hej grabbar, kan vi få sitta här? Varför undviker han oss? Det är för att ni är frökens gulligrisar. Va? Vem sa det? Här under puckon. Ni gör så alla verkar dåliga genom att fjäska för fröken. Så ingen gillar er längre. Det vet jag. För jag var också en gulligris ett tag. Nu är jag helt ensam. Men du, vill du käka med oss? Och hänga med er tre gulligrisar? Nej tack. Ses sen puckon. Åh nej, vi har gjort världens misstag, grabbar. Vad gör vi åt det, Gris? Ja, om alla avskyr oss för att vi är för bra, då måste vi göra tvärtom. Jaha, barn. Är det någon som kan säga svaret på 4 gånger 1? Jag kan svaret. Ja, Gris. Svaret är... Faktiskt, svaret på alla frågor från och med nu är... Panda? Vad gör du? Nej! Okej, barn, lugna er. Lugna er! Allihop, kolla här! Godmorgon, kaktusälskare! Hej, Caitlin! Gillar du nya utgången av den dagliga kaktusen? Det här är inte så roligt, Clarence. Får jag se? Stanna, kolla! Stanna! Det där var inte det jag skrev! Det är helt annorlunda! Han ska ju fisa! Så det gör han inte nu. Nej, vänta! Vänta, kom tillbaka! Vänta, nej, det står fel! Jag lovar att det är roligt! Det är en annan serie! Det är inte min serie! Bara ge en chans! Kom igen, ångrar du vad? Jag kan lita dig igen! Snäll! Det blir en tidning! Jag kan lita dig rätt igen! Du förstår inte! Det är en pluttkaktus! En pluttkaktus! Jag är fel, lille kaktus! Men jag kan fixa det! Va? Nej! Kaktus, min musa! Vad ska vi ta oss till, kaktus? Aj! Aj, förlåt. Du, är du ny här?
Japp, jag är ny här. Välkommen, kompis. Har du ritat den här? Jo, ja, men jag ville bara få folk att skratta. Men hon ändrade skämtet. Han ska, du vet. Jag byggde ett fågelbo en gång. Grannarna sa att fåglarna aldrig skulle vilja bo där. De sa att fåglarna inte gillar att bo i bom gjorda av en matta och hyselpapper. Oj, fixade du det? Det fågelbot finns kvar än idag. Jag hör på, jag såg mig själv idag. Och det är inte någon spegel där. Det var ju en liten kaktus. Wow. Du, vad heter du förresten? Tänk hur man står där och ler. Le medan jag ser dig äta en korv med bröd utan bröd. Visst? Självklart inte. Nej, självklart inte. Det var det de gjorde idag. De tog bort brödet från din kaktus. De kan inte ta brödet från min kaktus. Gör något åt det då. Kämpa för brödet. Du har rätt håriga nya elev. Min kaktus har varit tyst för länge. Kämpa på, lille fågel. Lyssling, lyssling. Kaktus älskare. Det är jag. Hallå. De trodde att de kunde ta vårt kaktus och vårt bröd. Men de kan inte tysta ner oss, nej. Idag står vi här som bläder. Ja! Ja, och tystlar. Ja! För att låta vår kaktus visa. Låt kaktusen pruta. Följ din dröm, lille fågel. Vad är det för oväsen? Det är ljudet av frihet, tjup! Låt kaktusen prutta! Låt kaktusen prutta! Låt kaktusen prutta! Och nu ska kaktusen få säga några ord som inte har något namn. Här får du, kompis! Tackar. Himmel, det här är löjligt. Clarence, ge mig den. Hör på, det är fantastiskt att se initiativet ni alla visar. Okej, okay, men... Det här är totalt oanständigt. Att släppa sig ska ske på toaletten, helt privat. Kaktusar fiser inte! Det är ju en växt! Kaktusen har talat! Ja! Pruttar. Det var fel av oss att försöka förbjuda din serie faktiskt. Det gjorde ingen skada och... Aha. Ja, det är inte alltid rättvist att censurera saker. Speciellt inte när någon annan tycker att det är olämpligt. Så, vad säger som att gå tillbaks till lektionerna? Ja! Ja! Är det sant det som sägs? Släppte sig kaktusen verkligen? Ja. Välkommen till kaninhålet. Tackar. Ja. Och vid middagsbordet ska uppfostrade små barn bara synas, aldrig höras. Mm. Aj! Lyssna ordentligt, din lilla näbbjäda! Ursäkta mig, fru Monkey Puppins. Det har blivit ett missförstånd här. Du förstår, jag är väl uppfostrad. Fråga min nanny. Jaså. Är du snäll och visar respekt för andra omkring dig och bryr dig om deras känslor? Ja. Tråkigt, kom igen. Efter den. Nej, inte alltid. Det var väl det jag trodde. Förlåt mig, Bert. Kan jag hjälpa er, sir? God dag, min kära fru. Mitt namn är Berticus Fogel, den strängaste guvernören i landet. Och jag är Mona Pippins, och jag är den strängaste guvernanten i landet. Det har kommit till min kännedom att ni, på grund av ett administrativt fel, har fått en prins Ivandoe på er lott. Administrativt fel? Stammade jag kanske? Ja, fru, ett fel, ett F-E-L. Prinsen var tilldelad mig av självaste kung Knut. Berra! Guvernör Berticus Fogel, om jag får be, vilken fräckhet! Se så, kom nu din lilla ordåga. Vi har en lång resa framför oss. Min goda dam, bojorna, är ni snäll? Tjup. Jösses, ni är sträng. Japp, det är jag. Se så, rappa på. Jag gillar inte att upprepa mig. Hallå? Men jag då?
Jag tror att du är i goda händer här, unge Dudley. Men jag vill följa med er. Jag hatar det där russinet. Ja, den tredje regeln i bångstyrigskolan är: man får inte göra precis som man vill. Adjö, herr Dudley. Jag tolererar inte retstickor här. Aj. Aj. Aj, varför slår du mig, Bert? Jag är fortfarande kvar i rollen, sir. Adjektiv. Det är ord som beskriver saker. Saker som tom, ihålig, ledsen, jätteledsen, meningslös, värdelös, ensam. Vad säger som fluffig? Susanne! Åh, Susanne! Okej. Jag måste ta mig samman. Det är inte... Det är inte bra! Okej. Jag är ledsen att ni ska behöva se det här, barn. Jag lovar. Lovar, ni ska inte behöva se det här mer. Det kommer tillbaka. Det kommer bli riktigt illa. Varför händer det här? Hur ska jag kunna vara Elkabong utan min gitarr, Susanne? Vad är jag ens? Jag är ett skämt. Klack, klack, vem där? Elkabong, vem? Elkabongs gitarr är död, det är vem det är. Det är en fet lön, ju läran. Varför går du inte bara köpa en ny gitarr? Va? En ny gitarr? Du kanske har rätt. Mot musikaffären! Iväg! Jag måste få se er gitarr. Men alltså, Jesus, du träffades ju på Blixen. Ja, jag vet. Det har hänt rätt ofta idag. Ja, det är slut just nu tills en ny leverans kommer in. Se typ om något annat typ talar till dig. Så många val. Vem av er ska bli mitt nya instrument i rättvisans namn? Åh, Susannes ande, vägled min hand. Åh, nej, inte då. Denna, är du den rätta? God balans, gediget hantverk. Från och med denna dag ska du bli känd som Barbara. Alla korvarna i påsen här. Snälla, jag har en familj av actionfigurer. Bara hit med korvarna. Välta som flöjten inte passar hästen. Lilla milkshake-stugan. Ge mig allting du har! Så, är ni typ utbytesstudenter eller vad var? Vi fick en lapp från El Cabong att vi skulle mötas här. Jag antar att han ville att ni skulle se oss besegra honom igen. Precis, och jag gick aldrig ut skolan. Ja, då är det allt på tiden att jag lär dig en läxa. Men, se man på Cabong. Tillbaka igen. Något annorlunda med dig. Har du klippt dig? Mitt hår är perfekt. Men som du kan se har jag nu själva instrument. Och det du snart kommer att höra är det melodiska ljudet av ditt nederlag. Dela. Kan du vara snäll och sänka musiken? Det skulle jag gärna, men jag måste bli av med min stress. Ska ni två bara stå där eller ska ni vara med på festen? Var med på festen! Kan du säga vad det är som stressar dig? Mina små elever bara pressar mig! Någon av eleverna måste vara nästa bricka. Var är eleverna nu? Det är natt, de sover nog.
Så efter C kommer D. Och efter D kommer E. Onion. Ja. Jag tror inte att den här kedjan har något slut. F kommer G. Och efter I kommer J. Vem var det som kastade? Apple, en ledtråd. Och efter I kommer... Det är inte roligt, så det gör man faktiskt inte. Karamell! Hej, hej där Karamell! Vi har varit uppe hela natten. Vem irriterar dig? Är det Marshmallow-killen där? Han verkar ha dåligt inflytande. Kom igen nu, jag blir äppelmos när som helst! Det är en klassisk kedjereaktion, Karamell. Precis som... Apple skällde på mig! Skällde på dig? Jag har inte skällt på dig! Apple, kommer du ihåg någonting? Va? Oh. Ah, Karamell, du har förstört allting! Jag är första damen av brickan. Förlåt mig, Karamell. Det var inte meningen att skälla på dig. Jag var så fokuserad på de där pengarna. Kolla, jag gör det där nu. Jag är glad, jag är glad, jag är glad, jag är glad, jag är glad. Jag förtjänar nog att bli äppelmos. Där i butiken sa du, Karamell, sluta! Men Apple och Onion är mina vänner och vänner förlåter man. Så Apple, var inte ledsen nu. Jag älskar Apple. Och jag älskar dig också. Ja. Nej, vänta Karamell. Nej Apple, det verkar som att vi är på väg att bevittna en klassisk omvänd dominokedja. Förlåt fröken Cola drink. Åh Karamell, du är så fin. Klassisk omvänd dominokedja. Vem kunde se vart det skulle leda? Vi borde nog ha förstått för länge sen. Efter det här tar vi refrängen om igen. Klassisk omvänd dominokedja. Klassisk omvänd dominokedja. Ni två varit någonstans, ah? Jag fick sköta butiken alldeles själv. Vi spelade domino. Va? Spola tillbaka. Jo, så här var det. Allting började när Apple var i... Äppelmos! Omvändningen nådde inte ostbiff. Bort med dig! Försvinn härifrån! Det var han som skämt om mina skor! Knata vidare. Ostbiff! Ostbiff, vänta! Förlåt att jag varit en så kass chef. Dina fötter låter inte för mycket, de är underbara. Jag skulle kyssa min mor med de där fötterna. De senaste dagarna har bara varit så galna. Åh, chef. Nu sticker vi iväg härifrån. Alla man ombord. Klassiskt omvänd kedja slut. Klassiskt.